En grym tuff match. Och ni förlorar. Ja. Vad händer? Så är det ibland. Nej, men vi hade det sista skottet. Det var en sekund kvar och vi missade. Så att, den kunde lika gärna gått i. Så att, det är otur. Var det inte onödigt tuff match än kunde jag känna stundvis? Ni hade ju ändå greppet om den i första halvlek. Ja, Solna är bra hemma. Så att, jag menar, Olle Lunga spelade riktigt bra idag mot förra matchen. Så att, vi måste stoppa honom nästa match. Och, jag menar, de är bra hemma. De sätter många skott och så här. Vi har det lite tufft, men nästa match går bättre, tror jag. Ni kommer vinna hemma nästa match? Ja, det måste vi göra. Så avslutar vi det här borta sen. Tack Anton. Tack.